Tjena dig! Idag är det lördagen den 6 mars. Var det 6? Ja, dubbelkolla. Ja, 6. Det är 2 grader kallt kanske. Lite bittert i luften. Mulet på himlen. Men det är ett tunt lager. Kan vara att solen tränger igenom här under dagen sen. Kan bli fint. Skitsamma. Idag ska vi laga Big Mac. Låter det intressant? Häng med. Där, då har vi kommit fram. Som sagt var, idag gör vi en Big Mac. Lite på mitt vis, men jag har kopierat deras recept på såsen. Jag kommer lägga ut det. Jag blandar inte den här, det gjorde jag hemma. Jag lägger ut den här nere under receptet på den. Ja, till det här behöver vi då givetvis. Vi behöver vår bushbox. Vi behöver vår stekpanna. Stekspade. Den berömda Big Mac såsen. Det är inte taco här, utan det är Big Mac såsen. Ah, det luktar gott. Vi behöver hamburgerbröd. De kan vara där. Vi behöver ost. Det var lite dum yta att lägga på här. Det sluta här. Vi behöver kött. Jag har 150 gram nötkött. Malt. Lägger vi där. Vi behöver sallad. Finstrimlad. Saltgurka. Och lite hackad lök. I det här fallet tog jag lite rödlök. Det ska egentligen vara gul lök. Det går lika bra med det man har hemma. Man måste inte följa allting helt slaviskt. Då har vi en liten skräppåse där. Och så har vi då förberett med lite ved hemifrån. Annars fanns det gott om det här. Det har trillat ner massa trän här och sånt på den här grillplatsen. Men ja, vi kör väl igång. Hitta ett plant ställe. Jag blir lite smutsig på fingrarna.
har råkat göra mina pinnar lite för stora, Emma. Amen. Lite olja här till bröden. Bara vänta lite så den blir lite varmare. Så ska vi ha lite salt och lite peppar till stekningen sen. Lägger vi fram det så vi har det. Jag hade hoppats på att de skulle få plats där i alla tre. Alltså, man köper alltid för små grejer. Skulle ju köpt en större stekpanna. Pressa ner det lite så här. Här blir nog bra ändå. Ah. Aj, fantastiskt att få vara ute alltså. Det är livet på en pinne som vi brukar säga. Oj, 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 oj. Fastnar lite bröden här. Lite till där. Så får en liten yta. Oj. Gick sönder lite där. Jag gör inget. Det är lika gott ändå. Jag har ordning lite vatten här med. Fall man vill ha lite kaffe sen. Efter maten. Det är väl alltid gott. Oj, sådär. Och hur bedöna det är. Tar vi lite olja till.
är ju faktiskt väldigt lättlågat. Lite salt och lite svartpeppar. Ska vi ha på lite dressing där. Jag hade en sked förut. Stryker vi ut. Så. Den var lite vinglig den här måttplatsen. Lite salt igen. Och lite svartpeppar. Nu ska vi ha lite lök på dem. Det ska vara lite strimlad sallad. Det här glömde jag ju med. Det är mycket på en gång. Lägger vi på osten där. Sallad. Där. Ja, det luktar fantastiskt här nu. Och så lite saltgurka. Och hem till kocken. Ja. Lägger vi lite extra dressing ovanpå där. Lägger man på det locket där. Lägger vi på den där. Häller vi på kaffet där. Och sen.
Kolla där. Här har vi min Big Mac. Ah, ser den inte fantastisk ut? Jag tog 150 gram kött. Åh, herregud vad gott. Oj, oj, oj. Mm. Och så lite smak utav det här från elden med. Åh, alldeles underbart. Ja, det var nog bland den godaste hamburgare jag ätit i hela mitt liv. Ja, det var en fantastisk god rätt alltså. Prova den, den var väldigt god. Som sagt var, jag lägger med receptet på såsen. Kan ju inte sitta här ute och blanda den. Det är inte svårt alls, det är jättelätt. Ska jag dricka upp mitt kaffe och sen blir det väl en liten promenad till här. Får ni ha en trevlig helg och så syns vi i nästa film. Och glöm inte att prenumerera då, ni som inte prenumererar. Och ni andra, en tumme upp kanske om ni tyckte om hamburgaren, om ni provade den. Ja, härligt. Syns sen. Hej.